Kärbloggen, Jan är här. Hur har ni haft den senaste veckan? Själv har jag spelat tennis. Två gånger har jag mött chefen. Två gånger har han slagit mig. Han är riktigt bra. Jag är lack. Om det är någon där hemma som ser det här, som är tennistränare eller som har hållit på mycket med tennis, kontakta mig på daniel@klubbhuset.com. Jag behöver speciallektioner. Jag måste bli bättre. Och till slut ska jag slå honom. Ni vet ju det. När man förlorar så är det ju alltid materialets fel i och för sig. Och så var det ju för mig. Antagligen tror jag egentligen. Så därför har jag gjort ganska mycket efterforskningar just kring det här med tennisrack. Och hittade lite grejer som gjorde att jag började tänka lite på det här med innebandyklubbor och flex. Jag brukar ju alltid säga att när man är yngre ska man ha ett mjukare skaft. Det är bättre. Det är mer känsla i dem. Och man får mer hjälp. Det vill säga att det böjer sig och kickar till. Och därför så går bollen hårdare när man skjuter. Så är det. Absolut. Men det man också ska tänka på, det är att när skaftet böjer sig och kickar till, så är det inte alltid man får det rätt. Det vill säga att det blir lite svårare att hantera skotten. Det blir svårare att träffa rätt. Därför så uppmanar jag alla innebandyspelare att testa ett styvare skaft. Kanske den här säsongen. Ni kommer garanterat träffa bättre. Göra mer mål. Ni kommer kanske skjuta lite lösare. Det kommer kanske bli lite klonkigare när ni dribblar. Men jag tror faktiskt att ni kommer träffa innanför ramen mer än vad ni gjort tidigare. Och för att komma undan det här med klonkigheten när man dribblar, då är mitt tips att man sätter på ett lite mjukare blad kanske. Lite godare känsla. Kan det vara något? Var det ett bra tips? Det är värt att fundera på i alla fall. Och så tennistränarna runt om i Sverige. Hör av er nu. Jag måste vinna och slå honom. Ja, vi hörs. Hej.